den här filmen ska jag berätta om allt jag kommer att bära med mig i ryggsäcken när jag om ett par veckor ger mig iväg på mitt livs största friluftsäventyr, Gröna bandet. En ungefär 130 mil lång vandring genom hela den svenska fjällkedjan. Från Treriksröset i norr till Grövelsjöns fjällstation i söder. På en sån tur så blir varje extra gram onödigt mycket att släpa på. Som jag kommer att vara ute i ungefär 45 dagar. Men samtidigt så blir varje pris som inte håller måttet. Det blev lite mer pyspunka idag. Som går sönder eller som inte funkar som tänkt. En onödig börda att släpa på. Så att här har det gällt att verkligen tänka till. Jag kommer bära mina saker i den här ryggsäcken. Det är en Hyperlight Mountain Gear, HMG 4400 Southwest. Det är en ny modell. Påminner om Windrider som jag har. Windrider 4400 som jag också har 70 liter modellen tål. Men den här har lite andra fickor. Sånt här helt tyg som inte fastnar lika lätt i snår och sådär. Det här är den roligaste terrängen i Sarek. 2 meter hög vidare. Både bak här på sidan som man lätt kommer åt, den har höftbältesfickor. Den här för nytillkomna tittare, det är en ganska enkel på många sätt ryggsäck. Det är ett stort fack inne. Och sen stänger man den genom att rulla ihop locket. Så man kan anpassa storleken lite grann efter hur mycket man bär med sig. Den har ett lite rejälare höftbälte än några av de mindre modellerna. Och den har ingen ram så att den ligger ganska tajt mot ryggen. Men för mig är inte det några problem. Jag tycker att det har funkat väldigt bra. Den väger kanske lite mer än en del andra i det här segmentet. Runt 1245 tror jag, gram. Men jag bär med mig så pass mycket kamerautrustning. En del annat skräp också som kanske andra prioriterar bort. Det är någonting som jag har valt att prioritera. Sen blir det. Jag har moddat väskan lite också. På ena axeln så har jag HMGs hållare för flaska också. Tycker jag är det bästa sättet jag kommer på att bära mer vatten under turen. Snabbt komma åt det och kunna fylla på och sådär. Och sen funderar jag också på att ta med, jag har HMGs lilla shoulder pocket också eller vad den heter. Som jag eventuellt sätter på andra axeln. Jag har inte riktigt bestämt, då kan man ha mobiltelefon och lite andra saker. Så kan man bra kanske även om jag brukar ha det i fickan. Valet av tält är ett av de kanske viktigaste också känner jag svåraste. Man ska ut på en sån här lång vandring när man ser framför sig att man ska bo en majoritet i alla fall av de här 45 dagarna som jag tror att det ska ta i tält. Och jag har efter moget övervägande kommit fram till att det blir mitt Durston X-Mid Pro 2 som jag har med mig. Jag har letat efter något som är lätt och som samtidigt känns tillräckligt stadigt för att ha i svensk fjällterräng. Det här väger tillsammans med alla stormlinor applicerade och tillsammans med 12 tältpinnar ungefär 850 gram. Jag tror tältet inte väger mer än drygt 500 sådär. Men sen är det lite saker till och påse och lite annat sånt här. Det är enkel väv eller enkel väggstält vilket kommer innebära lite mer än vad det kanske hade varit annars och sådär. Det är lätt. Hade jag bara velat ha något stadigt så hade jag antagligen haft mitt Hilleberg Unna som jag har också betydligt mer erfarenhet av som jag har haft kanske 100 nätter i fjällen och ganska tuff terräng. Hade jag velat haft det mest bekväma, jag känner att jag verkligen får ordentligt på plats så hade jag haft mitt Big Agnes Copperspur HVUL 2 lång. Men jag tror att det här ändå kan bli en bra kompromiss eller man ska säga. En bra mix av egenskaper. Det sätts upp med vandringsstavar. Men det har jag ändå tänkt bara med mig. Men det är ju, för att vara ett sånt lätt tält så är det väldigt stort. Det känns verkligen rymligt här inne. I alla fall när jag är själv så jag kan ligga på diagonalen föreställer jag mig. Det är ju Tormans tält egentligen. Det blir en X-Mid Summer. Om jag lär mig ordentligt hur man sätter upp det här. En annan viktig grej såklart när man ska vara ute mycket det är sovsystem. Säga liggunderlag och sovsäck. Min gamla trotjänare Western Mountaineer Megalight som med en komforttemperatur på några minusgrader. Väger väl ungefär 700-800 gram. Man kan fråga sig, folk har frågat mig behöver jag ett sånt här varmt när jag ska vara ute juli till början av september. Och ja, erfarenhetsmässigt jag har sett rejält med snö i den här häraden på året. Så att här känner jag att det kommer kanske bli lite varmt någon dag men då har jag den som täcker lite grann så det går bra.
Eller så sover jag i mitt sovsäckslakan. Och det har jag faktiskt bytt ut i år. Det här är ett kokon, heter det. 125 gram silkes sovsäckslakan. Behöver jag det här då? Nej. Det här är inte någonting som ska tillföra mer värme, för det tror jag inte behöver. Men det så är det lite fräschare att man kan tvätta det faktiskt. Man känner att det blir lite skitigt. Men också och framförallt om jag vill sova i fjällstugan en natt sådär. Och kanske inte vill ha sovsäck där. Då är det här ett bra alternativ om man vill använda filtar och sådär, kudde. Så. Liggunderlag är ju viktigt också. Nu kommer det väl vara troligen ganska varmt stora delar av tiden jag är ute. Men ändå bekvämlighet, så här, jag sover en del på sidan och så att jag har fallit tillbaka på faktiskt på mitt Sea2 Summit Comfort Light Insulated. Många skulle nog tycka att det här är ganska tungt. Det väger 770 gram. Men de här har två saker framförallt som hela ett. Det är 201 cm lång. De flesta andra lite längre eller långversioner så här, de är 198 cm. Och det funkar för mig, men det är inte lika bekvämt att ha några till centimeter. Det tillför inte oviktig komfort tycker jag. Sovkomfort, och det är viktigt. Och sen dessutom att många av de andra har jag haft en del problem med att de har gått sönder med en viss regelbundenhet. Ibland på inte helt praktiska platser som mitt inne i Sarek. Det här har pajat något sånt här också på militärövningar när folk har klivit på varandra. Så. Men det här har stått sig så väldigt bra. Så att jag peppar hoppas att jag ska få laga så lite som möjligt när jag är ute på bandet. Jag gillar att ha lite ordning när jag packar. Så att jag packar i lite olika påsar. Den här kameraväskan. Så att jag har lite olika påsar. Jag har försökt rationalisera lite. Förut har jag haft väldigt många påsar. Nu har jag försökt få ner det på lite färre. Dessutom har jag köpt lite lättare, lite dyrare påsar. Det finns en fullständig förteckning på Lighterpack, men här har jag lite kamera, drönare, lite annat. Jag har en sån här stor packpod, anpassad för 70 liters ryggsäck med lite kläder. Och även med lite i små påsar inuti den här så har jag hygien och lite annat som ska gå igenom sen. Sen packar jag allting i en plastpåse med lite härdad från Gramjakt i den. Så att också ett sätt att spara lite vikt. Och sen har jag en lite större för veckans mat. Just nu har jag packat 7 dagars mat tror jag har. Dels här, men också här på utsidan av ryggsäcken så har jag en lite mindre påse med kök och med dagens mat. För att ha det lättillgängligt. Det här ytterfacket har jag också toalettpapper och tvål och alkogel. Kunna komma åt det lite snabbare. Jag har lägertofflor och en sittunderlag. Så jag packar. Vi pratar lite mat och käk då. Mat och käk och kök. Kök är också en sån där. Jag tillhör inte de som gillar att blötlägga mat och dricka kallt kaffe eller bara vatten. Utan jag vill ändå kunna värma vatten och jag kommer att äta i huvudsak frystorkat käk under den här turen. I början av planeringen så var jag inne på att jag skulle ha så här brännare, enkel brännare som man sätter direkt på gasen. Och sen ha ett ultralätt kärl. Så jag köpte faktiskt ett Pocket Rocket 2. Det är det vanligaste köket på Pacific Crest Trail. Jag köpte ett kärl från Toax som väger 60-70 gram kanske. Men så såg jag för mitt inre när jag var ute och testade det här att med öppen låga och litet kärl så här, det skulle säkert gå bra. Men jag blev sådär, jag tyckte att det såg ut som att jag var nära att elda upp dunjackan. Jag såg framför mig, liksom, det här kan ju bli galet. Eller om jag eldar upp tältduken och sitter jag någonstans utanför Gäddede och har ingenting annat att tillgå. Så att, ungefär samtidigt så såg jag att Primus de släppte en ultralätt variant av det kök som jag kanske har använt mest. Det som jag haft med mig i Sarek och på de långa turerna i fjällen. Så släppte de Primus Light Ultra 0,8 liters. Som väger 257 gram, så att det blir väl en 100 gram mer än vad jag hade tänkt. Jag hade valt den liksom lättaste gasvarianten. Men det här är ett allt i ett kök. Brännaren direkt till kärlet. Så har man lock på den. Och sen så kopplar man på gasen. Det här är säkert. Lite säkrare som det sitter ihop. Det är effektivt. Liksom inbyggt vindskydd.
Jag vet att det här drar hur mycket gas det drar. Det här med en liten inbyggd tändare är ett litet plus också. Så att det här kommer jag liksom kunna, tror jag, lite grann i sömnen gå upp på. Jag kommer inte riskera att elda upp tältet lika mycket och sådär. I köket sen så packar jag har en disktrasa som jag väl framförallt, den gör så att det inte skramlar lika mycket. Det är väl så viktigt som något. Jag brukar packa min kåsa, prövade favoritkåsa. Som man ser fortfarande står Gax 100 miles. Man fick den här med sig när man sprang 100 miles på Beautiful Österlen. Jag har vägt mina kåsor och kom fram till att det här var den lättaste. Trevlig, så den har jag fortfarande med. Sen har jag en liten avklippbit tvättsvamp om jag skulle behöva diska. Jag vet inte om jag bara kokar vatten. Sen brukar jag också ha tändstickor där i. Och sen har jag faktiskt kaffet om jag får plats. Också lite grann för att det inte ska skramla. Man kan ha en liten gasbehållare i också, men den här 230 gram som jag tycker brukar räcka för ungefär 10 dagar. Den går inte i där, så att den får man ha bredvid. I kökspåsen också så har jag då dagens mat. Jag har lite olika varianter på frystorkat, kommer det huvudsakligen bli. Sen kommer jag bangar inte för en burgare eller lite ren på random trevlig fjällstation. Men ute till fjälls så blir det nog framförallt olika frystorkat. Jag kommer packa om dem i zip-påsar. Framförallt för att få ner volymen och få ner vikten lite också. Men av hållbarhetsskäl så kommer jag göra det strax innan jag drar iväg. Jag kommer också att äta påsfrukost lite oftare. Jag har köpt 20 enheter havregrynsgröt med äpple och kanel. Och så har jag köpt 20 enheter granola med äpple och kanel. Får jag se hur länge jag klarar av det innan jag börjar köpa ölkorv och sån här bröd som jag har annars. Det går ju att handla lite här och där under mars också. Så att jag kommer att komplettera en hel del. Och då kan jag, om jag tröttnar på det där så får vi se hur det blir. Jag har salt också. Jag bära med mig en liten behållare. Varma dagar, det kan göra väldigt stor skillnad tycker jag. Och sen en spork kommer jag definitivt ta med mig. Tänker inte äta utan spork den här gången. Note to self, spork. Jag har valt den här lite längre Optimus Titanium. Jag har testat lite lättare varianter. Men upptäckt att då liksom ska jag sitta med halva handen ner i påsen och sådär. Så att det här tycker jag är bra. Den här långa också så att man kommer åt bra, hållbar. Sådär. Sen blir det väl kanske lite snacks också. Sådär. Jag ska torka kött och ha med. Det kommer jag också göra lite närmare. Lite godis faktiskt att ha på vägen för snabba kolhydrater och sådär. För att hålla ångan uppe. Sen kommer jag ha resten av maten i en packpod lite längre ner. Så kommer jag då plocka fram det så att jag hela tiden har dagens mat bak i ryggsäcken. Tillsammans med snacks och annat. Här i har jag också, ska jag säga, 2 saker som jag räknar till köksutrustningen. Jag har dels en 2 liters vattenflaska. Som på fjället kommer jag nog inte behöva den. Men när man går ner i lite mer transportsäckar och annat, när det kanske inte är lika gott om vatten, så kan det vara bra ibland att kunna bunkra upp och bära för lite torrare säckar. Jag kommer också ha med mig soppåsar. Soppåse och någon mindre påse om jag lagar lite mycket mat eller sådär, så att jag kan spara det. Eller vad jag ska ha, ja, alltid är det någonting. Jag kommer också ha med mig vattenfilter. På fjället kan man ju dricka det mesta vattnet, rinnande vatten och sådär. Men erfarenhetsmässigt, helt plötsligt så befinner man sig någonstans när det bara finns små pölar som ser lite speciella ut och sådär. Och så vill man, jag orkar inte gå och leta efter rinnande vatten. Så att då är vattenfilter inte en livräddare men en komforträddare. Och jag kommer ta med mig mitt Be Free. Det finns väl inget filter som direkt är perfekt. Det här klagar igen som alla andra. Men jag upplever att det här är ändå det som av de som jag har testat som har stått sig bäst. Peppa peppa, jag vet att alla inte håller med om det. Ja, det var det tror jag som jag hade i behålla mig flytande energi och matmässigt. Ska vi se vad vi ska plocka fram då för spännande. Då ska vi se. Den har jag framförallt kläder. Det ska vi prata om en liten stund. Men här har jag också, det här är min lilla necessär och sjukvård kallar den. Och här har jag också min elektronikpåse. Om vi börjar med den här lilla
smidiga 1 liters necessärpåsen. Den har jag utan inbördes ordning, eller på att säga, men jag har tandtråd. Det vill jag inte lämna hemmet utan. Det är viktigt för mig att inte ha en massa frön i tänderna. Jag har en hopfällbar tandborste. Här har jag som många andra fallit dit och använt en avsågad tandborste någon gång genom Sarek. Rekommenderar inte jag, tycker jag är obekväm. Tänker jag inte hålla på med i 45 dagar. Här har jag hittat en smidig sån här som man fäller ut så att den inte ligger och geggar till sig och får en massa grus och frön på sig, utan fäller man in den i sitt lilla fodral. Så tyckte jag var lite smidigt när jag hittade den. Jag kommer att använda tandkrämstabletter i år som jag har i den här lilla burken. Så att man tuggar dem och sen så blir det lödder, tandkräm. Man behöver inte ens vatten till det om man tuggar den. Och då går det också väldigt enkelt att beräkna. En per morgon och en per kväll. Så att de här små tuberna, jag tycker alltid är lite svårt att veta hur länge de ska räcka. Så att jättesmidigt. Våtservetter om jag är för lat för att bada. Jag vill kunna undvika. Så tvätta av sig så att man slipper skavsår. Det är viktigt för mig. Här har jag också en liten bit av en fotfil. Vissa tror att nej, men fotfil behöver vi inte ha. Jag har avbrutit en vandring för att jag fick sprickor i fötterna. Jag är rätt säker på att jag hade kunnat motverka det genom att fila de fötterna. Så att, sen dess har jag alltid med en liten bit sån. Jag har aldrig använt den, tror jag. Men jag vill undvika det. Jag har med mig rakgrejer faktiskt. Jag ser framför mig att jag ska försöka raka i alla fall huvudet. Kanske inte ansiktet, jag vet inte om det är värt. Men jag gillar att känna vinden i skalpen. Så att veckovis eller var 10:e dag i alla fall tänker jag att jag ska försöka få tillfälle när jag tar in någonstans att raka huvudet. Och då, för att bära så lätt som möjligt, så har jag tagit en handtaget till en dam, för de är lättare om någon anledning. Venus damrakhyvel. Det har jag faktiskt sågat av lite för det kändes så. Och sen har jag en Mac 3 här huvud där. Dessutom har jag hittat rakgel i 3 milliliters påsar som jag kommer ha med mig. Och kommer ha skickat till mig i depålådan också. 2 sådana. Jag kommer att ha med mig myggmedel, lättillgängligt. En solkrämsticka, lättillgängligt. Och skavsårstejp, lättillgängligt. Så att jag kommer åt det under mars. Alltså under gång. Men sen kommer jag också ha lite andra saker med mig. Jag kommer ha lite huvudvärkstabletter. Vätskeersättning. Lite plåster. Jag kommer ha Compid, sån här skavsårs extra hud om man heter. Om inte tejpen duger eller räcker. Jag kommer ha sån här dukar för att göra ren linser eller glasögon. Jag har lite, jag har mycket antiskav här. Jag köpte någon sån här, det var också Compid, men de har ett stift. Men sen packade jag om det i en lite lättare ask. Tänker om jag får skavsår på ryggen. Har jag fått ibland när jag gått länge när det varit varmt. Sån här, man drar ihop sår med, vad det heter. Steri-strip, bra grejer. En elastisk binda. Man kan förbinda sår eller lite liten förstukningar kanske. Men peppar, hoppas att jag inte ska behöva det. Engångslinser kommer jag också ha. Det blir nog glasögon soliga dagar och engångslinser regniga dagar jag är inne på just nu. Såna här tabletter mot om magen inte är 100% med. Här har jag lagt min lilla Victorinox. Jag har gått upp, jag brukar ha en liten minikniv. Men här har jag faktiskt gått upp en storlek och det är en sak som jag framförallt har varit ute efter. Och det är att den här har inbyggd nagelknips. Så att det ser jag framför mig är någonting som skulle kunna vara bra att ha. Utöver då tandpetare som jag tycker är bra. Den har en liten sax, den har en kniv. Ska se, jag kanske kan lägga till någon kompress och lite sårtvätt. Har jag funderat på. Men det där är på det stora hela det som jag tror att jag kommer att ha med mig vad gäller hygien och sjukvård. Om vi ska prata den här påsen då. Den har jag teknik, elektronik och lite random prylar eller vad man ska säga. Här har jag ett myggnät som man kan ha på huvudet åt myggor över kepsen. Bra. Här har jag också en liten nymodighet, väldigt populär i lättviktsvandrarkretsar. Så att, kommer ni därifrån så känner ni säkert till den. Tack för tipset Sebastian. Det här är en tvättlina som man hänger i apsiden på X-Mid. Som hänger från ena tältpinnen, alltså staven, och ner till marken.
Och sen har den några såna här klämmor och några svarta saker som man kan fästa saker och torka lite. Men det som jag framförallt har här är elektronik då. Jag har just nu, jag tvekar lite vad gäller hur många powerbanks jag ska ha med mig. Men jag lutar åt 2. Kanske lägger till en 3D. Bägge är från Nightcore. Som de ska vara lättast. Eller bland dem, jag vet att det har kommit någon mer nu som hävdar att de är lättast. Men det här har varit de lättaste man kan få tag på. Har en sån här på 20 000. Och sen har jag den här, den är lite tyngre för att vara 10 000. Men den fungerar också som lampa. Den kan bli en ljuspanel. Man kan ställa in värmen i ljuset. Så att gillar man att fota upplysta tält, vilket jag gör. Det är ett av de finaste motiven på tältet. Då är det här en game changer. Att man kan lägga den i tältet och lysa upp lite fint innan man fotar eller filmar. Sen har jag också skaffat en ny pannlampa. Jag har haft jättelätt pannlampa och jag har haft lite tyngre. Men nu har jag hittat en som jag tror är ett bra mellanting som man laddar med USB-C-sladd. Jag försöker renodla så jag får så mycket USB-C som möjligt. Den här Nightcore NU25UL tror jag att man både kommer kunna vandra med. Nu kommer det kanske inte vara så mörkt i början, knappt på slutet heller. Men ja, men har på tältet mörka timmar och sådär. Och även kanske lite grann ute på fjäll. Sen har jag försökt jag kommer ju att vilja ladda så mycket som möjligt när jag kommer in till fjällstationer eller affär eller till hotell och sådär. Så att jag har försökt hitta avvägning mellan hur mycket får det väga och hur snabbt ska det gå. Så jag har försökt läsa på lite men utan att gå in på några detaljer. Ni kan titta på Lighterpack om ni vill titta på exakt vad det är jag har med mig. Men jag har en laddare som jag stoppar i väggen med 2 USB-C-uttag. Sen kommer jag ha en lång sladd som jag kan koppla in där som jag ser framför mig att jag kan sitta till telefonen eller om jag ligger i säng eller sådär men vill ladda samtidigt. Och också en sån här sladd som dubblerar sig så man sitter så här och sen går den ut så kan man ladda 2 powerbanks samtidigt. Och sen ser jag framför mig att för det är inte bara det att jag vill kunna ladda upp dem och sen byta, jag vill inte behöva passa på dem hela tiden kanske. Så att, till exempel om jag har rum någonstans. Då kan jag tänka att jag kan ladda powerbanken och sen kan jag från powerbanken sen samtidigt ladda till exempel kamerabatteri, mobil, USB-sändare eller sånt där. Så att jag hade en liten där och jag ska kanske skaffa en till sån. Ja, sen börjar det bli finlir kanske men sen har jag faktiskt bara pyttesmå adaptrar med mig. Jag har en adapter som gör om en USB-sladd till en laddare som laddar Garmin-klockan med. Och sen har jag faktiskt också en liten miniadapter som gör om USB-C till klassisk gammal USB. Jag upptäckte när vi var ute och reste här en veckan. När jag kom till ett hotell när de bara hade laddare vid sängen man kunde ladda bara med USB-sladd. Och då tänker jag att då vill jag kanske kunna ligga med telefonen i sängen och ladda samtidigt. Så den väger kanske 2-3 gram så att jag får få den följa med. I den påsen har jag också en till liten påse. En reparationspåse kallar jag den. Här har jag har en sån här som man kan klippa till och laga dun och kläder med. Har räddat mig när dunjacka och sovsäck har gått sönder. Så att då kan man på ett effektivt sätt laga med den. Och jag har också med mig en liten bit Gear Aid heter den här. Det här är plåster för tält till exempel. Om man skulle få en repa i den. Dessutom har jag i den påsen, jag har nål och tråd, jag har en liten bit ståltråd, jag har säkerhetsnålar som man ju också skulle kunna använda om man behöver paja sådana här inga blåser. Det ska man kanske inte göra. Men, ja. Eventuellt ska jag komplettera den med buntband, sätta ihop ryggsäcken med. Och kanske superlim brukar jag ha med också. Det har jag inte köpt än. Så att, då tänker jag att då kan vi också prata om att jag har skaffat mig en ny satellitsändare. Jag har köpt en InReach Mini 2. Det finns en 3 också. Men jag tyckte att det var en bra kompromiss. Det ska vara radikalt mycket bättre batteri i den här än min InReach 1 som jag har. Den här kan jag använda för att skicka meddelanden hem. Jag kan använda den för att påkalla hjälp på blindtarmen eller något sånt där.
Det finns en SOS-knapp, vilken kanske är den viktigaste. Men sen har den också en sån här Active Track heter det. Så att jag tänker mig att jag reggar det på Gröna bandets hemsida så att man kommer att kunna följa mig på, inte bara på Instagram där jag säger att jag kommer uppdatera mest, men också på karta där för den som är nyfiken på hur långt det har kommit. Och den ska man ju ha lite så här. Jag hör ju lite till att man har den hängande på ryggsäcken så här, så ser folk att man är riktigt redo att tillkalla hjälp om man behöver. Nej, och sen är det bra om man kör Active Track då. Jag kan nämna, och ändå pratar om såna här saker som åker med lite, så att sånt jag har i fickorna som vill gå lite åt utrustning, elektronik. Kompass har jag här också. Jag har mina hörlurar, Apple-hörlurar med sladd. Tror jag drar mindre batteri. Så att jag ska kunna belöna mig själv med någon liten bok eller podd sådär. Jag har en liten plånbok. Det har jag skaffat. Den vägde bara några gram. Men för att hålla reda på, jag kommer ha lite kort naturligtvis. Jag kommer ha lite kontanter om det är någonstans man betalar för en båtöverfärd eller så här, som vi inte har täckning. Och jag har också My Precious till slut. DNT, Norska turistföreningens nyckel som man behöver komma in i deras stugor och deras dass också, har jag förstått. Jag kommer gå i början, kommer jag gå via Norge en bra bit. Så att jag är medlem där och då har jag deras nyckel. Så det där lät inte alls norskt, men ja. Så är det. Så den har jag också. Ja, i ytterfacket på ryggsäcken där har jag också ett par superlätta lägerskor från Seapax. Ingen självklarhet kanske, men jag föreställer mig att om man ska ut en sväng på natten eller kliva runt den fuktiga fjällheden när skorna står på tork kan det här vara riktigt skönt. Jag har också ett sittunderlag från Bergans. Erfarenhetsmässigt bra att kunna plocka fram på korta rast. Så de har jag bak i ryggsäcken, lättillgängliga. Snabbt kunna sätta mig. Idag är det 25 grader här på Ålö utanför Stockholms skärgård. Om det blir det någon gång på fjället så kommer jag nog se ut ungefär så här. I alla fall om det blåser lite så att myggorna inte tvingar mig att ha långärmat och långbyxor. Men det kanske mest intressanta är att jag kommer att gå i trailskor istället för kängor. Jag tillhör ju de som håller emot lite. Jag tycker inte att mina lätta kängor, det är sådär jättebesvärligt att gå i dem. Det är klart, ska man gå 130 mil och ska börja se över varje gram och fundera över hur mycket extra kommer man att lyfta under den här. Så det är inte att jag inte har gått i skor förut, det har hänt. Jag ska gå med trailskor faktiskt. Men på fjället brukar jag väl ofta ha kängor. Men nu blir det dojor. Och då blir det Ultra Lone Peak 9 Plus. Det är en väldigt populär lättviktsdoja. Den väger väldigt, väldigt lite. Den är rätt lite dropp om det ens är någon. Lite kanske. Det var någon som undrade hur jag klarade det då. Och kunde jag ju konstatera att jag har kört rätt många 100-milslopp, alltså 16 mils löptävlingar i väldigt lite dropp. Jag är i och för sig en Innovate-kille egentligen, men de slutade med min favoritmodell så att jag har varit lite vilsen sedan dess, inte riktigt hittat någon. Så att nu har jag provgått den här, några lite längre turer och den verkar funka. Jag kommer ha stavar. Jag ser framför mig att jag kommer gå i lite högre tempo än vanligt, filma lite mindre och använda stavarna lite mer. Så att det tror jag är väl investerat och dessutom helt nödvändigt givet att jag ska ha ett tält som jag sätter upp med stavar. T-shirtmässigt kör vi Merino-ull. Icebreaker, Merino-ull t-shirt. Den håller värmen bra. Merino-ull luktar mindre och värmer även när det är blött och sådär. Sen också de här shortsen jag har, jag slår ett litet slag för Houdini Pace Light tror de heter. De alltså väger nästan ingenting. Jag tror det är under 100 gram. Men otroligt sköna och lätta. Och med dragkedjor på fickorna uppskattar jag också. Keps från Fjällräven. Jag skulle kunna tänka mig att byta till något lättare om jag hittar någonting som sitter lika bra. Den här sitter väldigt bra på mitt huvud. Många känns lite mindre eller lite för små för någon med min rejäla skalle. Så att, det är lite därför jag hela tiden kommer tillbaka till att det här, jag har testat lite olika varianter men det här är den jag gillar bäst. Men har ni tips på storleksmässigt rejäl så är jag idel öra.
Dunjacka är kanske inget man egentligen behöver idag här, men Montbell Plasma Alpine 1000 Down har jag skaffat nu i vår. Det är en helt magisk dunjacka. Otroligt bra värme för den här mycket begränsade vikten. Så den ser jag framför mig att jag kommer ha stor glädje av svala dagar. Nyhet från i vår. En hoodie från Finland. En hoodie från Finland i alpacaull som jag tänker ska ersätta min lite tyngre friströja. Så att den är lite lättare än en fris och lite samma, tycker jag det låter, som egenskaper som merinoull. Det värmer när det är blött, det är hygieniskt bra, behöver inte tvätta det. Mycket lovande under testturerna. Mycket förtjust i den. Jag har regnbyxor från Haglöfs. De har legat lite risigt till när jag har sett över vad jag ska ha med mig. Men jag har inte hittat någonting som har varit särskilt mycket bättre. Så att gör jag inte det så får de följa med. Jag tror att jag ska ha med mig en långärmad skjorta. Arc'teryx har jag den här. Snabbtorkande, lätta och bekväma, håller myggen borta. Jag ser framför mig att långärmat som inte är så varmt som den här alpacca-hoodien kan vara bra. Lite på gärdsgården om den får följa med eller inte. Jag har ett par så här vattentäta, extremt lätta handskar. Kalla dagar när det haglar och regnar eller till och med snöar så tar man dem, i min tanke, innan händerna förfryser sig. Och sen så har man hästras, liners, lite lättare. Så som är bra också i sig, men när det regnar så kan man ha en vattentäta på så klarar man det mesta sommartemperaturmässigt. Jag kommer ha med mig ett underställ, framförallt för att kunna ha resten av kläderna är blöta. Jag kommer fram och vill ha någonting liksom torrt in i tältet. Jag har ett ställ från Norröna som det lutar åt att jag tar med mig. Kanske behöver laga det lite för det har varit med ett tag. Men ja, trägen vinner. Strumpor så kommer jag ha på mig och ha med 1 eller 2 par extra för att kunna tvätta. För att kunna byta när de blir torra. Och det blir såna här Darn Tough. Också populära bland annat i amerikanska långvandringskretsar. Så att beprövat. Sägs att det är livstidsgaranti, jag vet inte. Men jag kommer ha kalsonger i merinoull. Av lite samma skäl som jag nämnde tidigare. Lutar att jag har 2 stycken par extra. Vissa tycker att det är lite overkill. Vissa, Darwin on the Trail bland annat, tror jag inte har några alls. Jag tänker ändå att det kan vara trevligt att kunna tvätta dem. Även om det blir i en dry bag i hörnet på en sjö. Så där. Men att kunna tvätta underkläder är lite trevligt. Och nu när jag går med skor då, så kommer jag med mig vattentäta strumpor också. Det har varit en livräddare på en hel del vandringar när jag har haft sån här sealskin. Det här är, jag har hittat en ultralätt variant, Dex Shell tror de heter. Jag vet inte hur hållbara, men jag har testat dem på några turer nu i vår. Och då har de funkat ungefär lika bra som sealskin, men de är betydligt lättare. Så att ett par sådana tror jag kan vara trevligt. Och sen har jag mössa från kamraterna på Rekyl. Alltid kul att stötta dem. Och sen har jag en buff, så här som, ja ni vet, som man kan ha som lite halsduk kalla dagar, men även också lite improviserad som mössa. Tycker jag är ett ganska bra plagg. Det här är flamsäkert. Det använder jag också under mina dagar som weekend warrior. Det här är från Snigel. Farstas Finest som gör tuffa grejer till polis och militär och sådär. Så ja, det är bra. Och sen, sista här i påsen är att jag kommer nog efter mångt och mycket överväganden faktiskt ha med mig en handduk. Jag tycker inte att det är inte helt nödvändigt. Men jag ser framför mig att om jag badar bastu i fjällstugor eller det är rätt bekvämt när man har badat i en fjällbäck också där, kunna torka av sig. Visst kan man göra det med t-shirt eller någonting, men det är inte så jättemånga gram extra, så att den får av allt att döma följa med. Det var jag hade i klädpåsen. Nu är jag ju klädd för en varm dag. Så att jag kanske ska säga någonting. Jag tog faktiskt med det jag tänkte mig för lite kallare dagar också. Regnjacka, det måste man nästan ha. Min erfarenhet är att regnjackor knappt hjälper om det regnar jättemycket. Men regnar det lite då och då sådär så
kan det vara bra. Och dessutom kan det vara bra för att skydda mot vinden och sådär. Så att Montbell igen, en favorit. Versalite, riktigt trevlig och bra. Och sen långbyxor. Det här är trotjänare som jag har kört med i väldigt många år. Jag vet knappt vad modellen heter längre, men de har så här fina storlekar, 54L, så att jag kan liksom ha som är långa utan att de är alltför breda och sådär. Så att här har jag letat lite. Jag har till och med ett par hemma som jag beställt som jag skickar tillbaka för att de inte passade lättare. De här, så länge jag har dem på mig, tycker inte jag att det är en jättestor sak att de är lite tyngre. Men de här väger ändå omotiverat mycket för att de dagar jag ska bära dem i ryggsäcken så här. Så att här skulle jag egentligen vilja hitta en lite lättare. Samtidigt får det inte vara något som går sönder. Jag har ju hört om människor som har fått problem med byxorna när de har liksom brakat och sådär. De här känner jag mig rätt trygg med att har jag någon tråd med mig så kommer de här hålla hela vägen. Det ska inte vara några konstigheter alls. Det här är mitt andra par. Jag har ett par som jag liksom nött ner utan att de gått sönder egentligen. Som jag fortfarande använder hemma. Men liksom börjar bli tyget börjar bli lite smäckigt. Ja, det var så långt jag tänker klädmässigt. Jag tror vissa säger att man behöver en vindjacka också för att inte nöta ner den här. Jag tänker, jag kör den här. Och sen om den har gjort sitt efter den här vandringen, ställer vi. Ja, snacka lite kamera då. Försöka hålla det lite kort. Jag vet att alla inte tycker att det är jätteintressant, men det är några som ändå undrar. Så att tänkte jag kan säga några ord om det. Och jag kommer ha en huvudkamera som jag bär i den här kameraväskan från HMG. Jättelätt, antingen packad eller ska jag ha den på bröstet så här. I den har jag min huvudkamera som är en gammal trotjänare. Sony A7C. Jag har köpt faktiskt Sony A7C 2. Den som jag filmar det här med. Men när jag har testat den under våren har jag upptäckt att den drar så pass mycket mer batteri att jag känner inte att det är motiverat på en sån här långtur. Så att jag faller tillbaka på min lite äldre Sony. På den kommer jag ha ett objektiv. Ser ut så här, lite mindre. För att det sitter på den där kameran. Det är ett Tamron 17 till 28 mm objektiv. 2,8. Så att det har funkat bra. Jag kommer köpa ett nytt ND-filter och sätta på. Jag väntar på det. Ja, men det är en trevlig och bra kamera. Jag kommer att ha ett stativ. Det var någonting som jag fick leta efter lite. Eftersom det är ju lättare att väga och bli lite tungt. Men jag har hittat ett lite lägre, lite lättare stativ. Jag kommer försöka filma lite mindre. Jag måste göra det om jag ska hålla det tempo jag har tänkt mig. Men å andra sidan kommer jag filma under ganska många dagar så att det blir nog rätt bra med filmen då. Jag letade länge. Till slut hittade jag ett Kuhlmann Carvao 816 TC som väger ungefär 650 gram. Det är inte fullt så långt som det som jag brukar ha med mig, men det är betydligt lättare. Det har funkat bra när jag har testkört det. Det har även en liten extra pinne. Jag kommer inte ihåg exakt längd på det, men googla och sen kan man förlänga det. Det är lite vingligt, men om man vill ta fota på kvällen till exempel så kan man plocka fram en liten pinne och förlänga det upp lite. Så. Men sen kompletterar jag det. Det här blir ju fina episka bilder och sådär va. Men sen har jag också en GoPro Hero 12 som jag kör regniga dagar. Och när jag under mars kan jag ta lite grann tycker jag. Jag tycker den funkar och plocka in lite sådana bilder. Det är inte alla som gillar det. Vissa tycker att man ska bara ha systemkamera, men då blir det inga bilder i ösregn och annat. Så ett litet stativ på den som jag dels har som handtag men också placera den lite om jag vill vissa dagar. Och så är det där, jag gillar ju drönare. Men det är svårt att motivera. Även om min DJI Mini 3 Pro är det väl jag brukar ha nu på senare tiden. Den väger 250 gram, men sen väger kontrollen ganska många 100 gram och så väger batterierna lite mer. Så jag har faktiskt skaffat en jättelätt, enklare som man kan köra med mobiltelefonen eller starta och styra med handsignaler eller röstsignaler. En DJI Neo 2. Den har funkat över förväntan. Det är inte alls samma sak. Man kan inte flyga i blåser det bara lite så börjar det bli problematiskt sådär. Men man kan styra den med mobilen och man kan få upp den väldigt snabbt sådär. Och den här väger typ 130 gram eller någonting. Drönaren ska jag säga. Med batteri på, så att den här är otroligt lätt.
Och då kan man köra den några 100 meter upp, inte upp, men bort i alla fall och få rimligt häftiga bilder, givet hur liten och lätt. Där. Nu såg jag någon film med så fina drönarbilder häromdagen, så att nu är jag lite så här sugen på om jag kanske ska börja med en tyngre drönare ändå. Käka den vikten och sen skicka hem den och lägga den här i en depå. Jag har kommit ner från Lapplandsfjällen. Vi får se. Ja, i den här har jag också minneskort. 2 stycken 512. Jag kanske ska ta ett till sånt. Jag har den här med batterier. Det blir nog 5 batterier till systemkameran. 4-5 till GoPro och sen 3 till drönaren. Det kommer bli lite meck med att ladda här under resans gång, men det var bra. Sen har jag också lite små saker. Jag har fodral till ND-filtret, vill man ta av ibland om man ska fota på kvällen. Och det börjar bli dåligt ljus. Jag har ett skydd till systemkameran så att jag rain cover, så jag skulle kunna teoretiskt sett lite enklare fota lite, använda den lite grann. I alla fall vid lätt regn sådär. Jag har tyngre regnskydd också, men det vill jag inte släppa ner. Och sen har jag en liten drybag här som jag tänkte jag skulle kunna använda om jag har drönaren i ytterfacket när det liksom är regnskurar. Men jag ändå vill ha den lite lättillgänglig. Och sen tänker jag också att den kan jag använda som tvättpåse. Men jag vill tvätta underkläder. Så att, man får försöka täcka till, så får vi se. Sen får vi se hur det funkar när det här konfronteras med verkligheten. Ja, 10 000 kronors frågan då. Vad väger ryggsäcken nu när jag plockat i alla de här grejerna? Ja, tittar man på ryggsäcken, vad den väger just nu, så ungefär 15 kilo. 14,8 kilo totalt. Tittar man på min lighterpack när allt är invägt, så då väger den någonstans runt 17. Men då är det inklusive kläderna som jag kommer på mig också. Ett annat mått man kan titta på är basvikten. Det vill säga vad väger ryggsäcken utan mat och utan det jag har på mig. Och då landar den på ungefär 11,7 kilo. Vissa tycker det är mycket, andra tycker det är lite. Det är lite jämfört med vad jag hade kanske en gång i tiden. Men det är klart att det är mycket jämfört med vad vissa lite mer radikala rättviktsvandrare kommer ner i. Tittar man på ett annat sånt här mått, de 3 stora som man brukar prata om. 3 for 3. Om man är en riktig lättviktsvandrare så ska man helst ha ett tält, sovsystem och ryggsäck ska komma ner under 3 kilo. Mina väger ungefär 3,6 kilo. Så det klättrar upp lite. Jag har en kanske lite för tung ryggsäck och jag skulle kunna dra ner på allting egentligen. Det som håller måttet är väl tältet, men även där har jag stärkt upp lite genom att ha rejält med pinnar och med lite snören och sådär för att det ska bli så säkert som möjligt givet den låga vikten. Ja, när jag säger att den väger 15 kilo, då är det mat för 7 dagar jag har packat i den för att ha. Jag tar lite höjd för att gå från första sträckan från Treriksröset till Abisko. Den maten väger just nu cirka 3,1 kilo. Så ska jag väl ha lite snacks och annat till. Så att, men jag kommer ju bära lättare och säkert tyngre också. Så att, ja, men jag hoppas att det blir hanterbart på turen. Ja hörni, jag tror ändå att det enda som jag inte har förevisat nu var faktiskt toalettpappret och alkogelen. Ni får föreställa hur sånt ser ut. Det där var den packningen som jag tänkte att jag ska ha med mig. Det är en månad kvar nu innan jag åker iväg, så att det kan ändra mig på några fronter, men 90-95% i alla fall tror jag är klart. Så att, kul om ni ville titta ända hit. Jag har lagt ner en del tankekraften då på det här. Men har ni tips, synpunkter, tankar så skriv gärna en rad. Jag är fortsatt öppen för att ompröva. Även om jag tror att jag har tänkt ganska långt i många fall. Så nämner jag några saker när jag faktiskt fortfarande är lite i sökande fas. Men jättekul att ni ville titta. Jag hoppas att jag ska få till en film om planeringen också och lite mer rutt
och depåer och boende och mat och annat sånt där. Så att, håll lite utkik efter den. Och följ mig gärna på Instagram också med live-uppdateringar. Så där händer det nog lite mer, lite oftare. Ha det bra så länge så hörs vi. Hej! Driving in the middle of the night when the stars are bright.